Robban lämnade för BP här i dagarna. Hur ser du på att du får en ny tränare? Nej, men jag känner ingen oro inför det. Jag har fullt förtroende för Mattias som jag har huvudtränare just nu. Och det, jag kan inte tala för hela gruppen, men de signalerna jag har fått så känns som alla är väldigt lugna och trygga i det. Så det känns bra. Är det ett annat typ av ledarskap nu eller liknande det som var? Nu har vi bara haft två träningar och jag kan väl egentligen bara uttala mig om hur det är nu, och det har känts väldigt bra med Mattias. Så när jag gjort två bra träningar och skruvat på lite taktiska grejer, så att det finns ett stort förtroende från min sida för Mattias. På måndag utlovas det publikfest här på Vikingavallen. Då är det kronmatchen. Hur ser du på eventet? Det är en jättesmart och rolig grej. En chans för lokala Täbybor framförallt att få se oss gratis, och samtidigt för Frej och klubben att få in pengar via företagen som går in och sponsrar. Ni möter Örgryte som inte har släppt in några mål på två matcher. Är det något som kan påverka matchbilden? Det visste jag inte, så att nu kanske det kan påverka det. Nej, men det tror jag inte. Vi ska gå igenom Örgryte här senare i veckan, så att får se mer där. Men det är klart, är de målsnåla så ska vi försöka att ändra på det. Du kommer få möta Filip Almström Tehti som tidigare har spelat i Frej. Blir det lika hårda bataljer på fotbollsplanen som det är runt pingisbordet? Ja, just det. Det var inte så hårda bataljer. Jag var ganska överlägsen i pingis, så att hoppas att jag är lika överlägsen på planen. Sista frågan är, vem gör Frejs första mål mot ÖIS? Ja, det var en bra fråga. En vass högerfot kanske från... Jag tror det är dags för Jakob Glasberg att kliva fram. Han är assistkung, men jag tror han gör mål. Då får vi hoppas på att Glasberg hänger dit. Gör vi. Tackar.